about to record another. So, record another. About to record. Jag ska visa något grejer och sånt tänkte jag. Okej. Okay. Så har man någonting att titta på medan man bara väntar. Jag hoppas vi måste en mage nu då. Så, nu har vi satt gearet och så. Jag chillar, chillar. Oh, oh, en hunter och en rogue. Hunter rogue. Och vad har du inte tänkt på? Hunterna är jättedåligt gearat. Rogen har släppat mig. Jävlar, skicka 18 kronor. Vad shit var det? Fan du gjorde mycket mer RPS än damage än mig. Ja, men jag... Fan, jag har varit. Ja, det är det.